Hej, mitt namn är Martin Lidberg och jag jobbar med träning och hälsa, både som hälsocoach och fystränare. Och idag ska jag ge er några riktigt bra tips på övningar som vi kan träna här på Lapsets utegym i Rålambshovsparken. Styrka, uthållighet, balans, koordination. Så häng på nu så ska ni få en hel del tips. Kom igen!